och att ha jobbat. Vi har under åtta år bedrivit en politik som har varit ansvarsfull där vi har tagit Sverige från stora underskott i statsbudgeten till överskott i statsbudgeten. Vi tog över igen en ekonomi med stora underskott. Varje gång Moderaterna har fått vara statsminister och finansminister så har det av någon anledning blivit underskott. Det beror kanske på att ni alltid prioriterar skattesänkningar oavsett vilket konjunkturläge. Men i dagens läge, skulle man bre på med stora ofinansierade skattesänkningar då driver man upp inflationen, räntorna för vanliga hushåll kommer att öka och det det blir dyrt för vanliga barnfamiljer och kom du inte och säg att ni har en finansiering. För den finansiering ni har presenterat, den era tilltänkta samarbetspartier dömer ju ut den ena delen av finansieringen och den andra gänget dömer ut den andra delen av finansieringen. Så det finns ju ingen finansiering.